Här, i det vackra skånska landskapet, nära till både strand och stad, har jag och mina skolkamrater startat våra liv. Här utbildar vi oss och här bor vi. Hur vill du att din framtid ska se ut? Hej, jag heter Tina. Jag pluggar här på Nils Holgersson och bor på internatet. Tjena, Oskar heter jag. Jag bor på internatet på Nils Holgersson. Det bästa jag tycker med internatet är att man kan få testa sina vingar, att flytta hemifrån och att man kan umgås med sina kompisar och allt sånt. Nils Holgersson gymnasiet har flera olika praktiska utbildningar att välja mellan. Och oavsett vilken du väljer har du möjlighet att bo på skolans internat. Det finns plats för 100 elever. Varje rum har tillgång till dusch, toalett och tvättstuga. Det finns flera olika typer av fritidsaktiviteter att välja mellan. Titta till djuren i stallet, träna på gymmet eller i simulatorn eller bara hänga tillsammans. Vi äter frukost, lunch, middag och kvällsvika i vår restaurang. Varför det är så bra att gå på internatet är för att du kan umgås så mycket med dina vänner som bor här. Och det underlättar väldigt mycket med studier. Det är därför jag tycker att ni borde flytta in hit.